Hej och välkommen till vår intervju på Lätt Svenska. Idag intervjuar jag Radika som är utbildad sjuksköterska och barnmorska och vi ska prata om hur det är att jobba inom vården i Sverige. Välkommen! Tack så mycket! Min första fråga är, hur föddes drömmen om att bli barnmorska? Ja, jag tror nog att den drömmen alltid har funnits med mig. Jag vart påmind om det under helgen när jag var och hälsade på hos en barndomsvän som bor i Falun. Att när jag var typ 11-12 år hade jag skrivit i hennes bok där man svarade på olika frågor. Att jag som vuxen önskade att jag skulle bli barnmorska och hemmafru. Hur funkar det ihop? Barnmorska och ja, och jag har ju hemmafru lyckats samtidigt? med båda. Jag var ju först hemmafru, jag har fått 4 barn och nu är jag barnmorska. Och på något sätt så har den drömmen, tror jag, alltid funnits där, men inte jätteaktiv. Den liksom har funnits där som en självklarhet och så nu har jag landat i det på något sätt. Vad var det med just barnmorskeyrket som lockade dig? Jag tror att det har att göra med att man är så nära livet. Man är med på en sån viktig stund i en familjs liv. Jag har alltid hört att jag har någon sorts barnmorske-aura. Även långt innan jag började jobba som barnmorska. Och jag tror att det har att göra med något sorts lugn och någon sorts närvaro och möjlighet. Alltså jag vet inte. Jag har lätt att få kontakt med just kvinnor. Hur såg ditt liv ut när du fick idén? Men i och med att jag aldrig riktigt tog ett alltså så här, själva konkret så jobbade jag då på ambulansen. Jag utbildade mig till sjuksköterska för många år sedan och så jobbade jag först på en avdelning, sen på akuten, sen på ambulansen. Och där någonstans så fick jag idén om att jag skulle börja jobba på timme. Att man jobbar ibland, då och då när man har ledigt. Och de har behov att jag skulle jobba på BB blev det då. Som jag inte var utbildad barnmorska. Och sen när jag hade jobbat där någon vecka så kom de ut med en utbildningstjänst. Det är en tjänst som då anställer de en. Men då pluggar man till att bli barnmorska och får full lön. Så jag ansökte den tjänsten, men då måste man ju också komma in på utbildningen. Så att det måste ju bli... Och så kom jag in på utbildningen och så fick jag tjänsten och så bara blev det. Ja. Så den möjligheten finns också, att man får det betalt. Man har, liksom. Så blev det. Okej, intressant. Ja. Men från början när du var ung, hur utbildade du dig? Bara berätta om din väg till att bli sjuksköterska så att säga. Just det. Men jag fick ju barn väldigt, väldigt tidigt. Jag var 17 när jag var gravid och så fick jag min son när jag var 18. Då hade jag gått ut grundskolan och så var det dags för gymnasium. Och på den tiden var det väldigt ovanligt med distansgymnasium. Men jag hittade ett nere i Torsås, södra Sverige, som hade distansundervisning. Och så jag gjorde hela mitt gymnasium på distans. Ja. Även för 20 år sedan. Ja, men det var typ det alltså. Inte riktigt, men nästan. Och och sen har jag nog alltid jag har alltid tyckt att studier är lite som en hobby snarare. Jag tyckte att det är roligt att plugga. Så att jag har varit mer som väldigt engagerad i mina barn. Och sen så studierna har varit som en återhämtning. Att bara få... Så att jag har alltid tyckt att det var roligt. Och speciellt sjuksköterskeutbildningen är ju väldigt varierande mellan teori och praktik. Så hur upplevde du sjuksköterskeutbildningen? Sjuksköterskeutbildningen är ju 3 år. Och den är som sagt väldigt varvad. Först är det mycket teori och sen är det mycket praktik. Och jag gick på Karolinska. Jag tyckte de hade ett väldigt bra upplägg där det var verkligen man fick lära sig om man skulle jobba med äldre så lärde man sig mycket om äldre i teorin och så kom man ut och så fick man applicera det i praktiken. Så det var bra. Och sen så det som också var spännande med just sjuksköterskeutbildningen är att absolut att man lär sig mycket om teori och praktik
Men man lär sig också väldigt mycket om, det är väldigt mycket filosofi också inbakat i utbildningen. Att man ska utgå, det är så här, i Sverige strävar man efter så här, personcentrerad vård och man ska utgå från patienten och det vill de ju så ett frö redan tidigt i utbildningen. Och sen jobbade du som ambulanssjuksköterska. Ja. Hur var det? Kan du berätta, hur är det att jobba som ambulanssjuksköterska? Ja, nej men det är också Varför just ambulans? Ja, Varför var det lockande? Det är också en naturlig process som jag tror speglar lite min nyfikenhet i livet. Att jag var klar med min utbildning och så jobbade jag först på en avdelning där det är väldigt tryggt. Man har sina läkare väldigt nära och man har sina patienter. Och kanske oftast är det typ max 6 man har patienter. Och sen har man en sorts grupp. Jag jobbade på infektion så allting var kopplat till infektion. Det här var under covid och då hade vi väldigt, väldigt dåliga patienter. För IVAn var full och då så fick vi, alltså intensivvårdsavdelningen var väldigt överbelastad och då fick vi väldigt dåliga patienter. Och jag minns att jag tänkte, gud jag måste lära mig mer om akutsjukvård. Att kunna göra sådana bedömningar. Och då började jag på akuten efter att jag hade tyckte att jag hade jobbat klart på avdelning. Och där lärde man sig väldigt mycket om akutsjukvård men man lärde sig inte att bedöma för läkarna fanns ju läkarna jobbar väldigt nära på akuten. Så de gjorde ju alla bedömningar och jag typ gjorde resten. Som sjuksköterska tog prover och sådär. Men på ambulansen så är det ju verkligen de i bilen. Man är ju 2 stycken som jobbar på ambulans i varje ambulansbil. Som får göra hela bedömningen, som får starta behandlingen om det behövs och så. Och det tyckte jag var väldigt spännande. Och sen är det också spännande att komma ut från sjukhus, få se liksom, man kommer ju människor väldigt, väldigt nära. Komma in i deras hem och så att jag fick, det var väldigt spännande. Så vad krävs mentalt för att klara av att jobba inom ambulans? Oj. Men det är nog olika för olika situationer. Och jag tror att det är det som kan göra jobbet svårt. Att ibland behöver du vara alltid empatisk såklart. Men inlyssnande. För det är inte sällan som det är mycket egentligen bara en mänsklig kontakt som många behöver. För att det är många ensamma människor. De kanske får panikångest. De upplever det som att de håller på att få en hjärtattack. Mycket psykisk ohälsa. Mycket äldre som känner sig ensamma. Som ringer efter ambulans. För de har inga anhöriga som kan hjälpa dem. Och då är det väldigt ofta som att man bara behöver lyssna på dem. Lägga kanske en hand på dem. Bara så att de känner att man är där och närvarande. Så lugnar de ner sig. Men väldigt ofta kommer vi också ut på mycket mer dramatiska situationer. Och då behöver man vara väldigt bra på att sortera vad är viktigt nu. Och hur kan vi jobba mest effektivt men också säkert. Till exempel om man kommer till motorvägen och det är en bilolycka. Då måste man ju också vara i en trygg miljö innan man kan börja jobba med patienten. Och det finns ju, så att man ska vara strukturerad, man ska kunna liksom prioritera tror jag. Vad är viktigast just nu. Och ibland måste man också kunna, man ska vara känslomässig också men ibland måste man också kunna vara rationell. Alltså, därför att man kan inte göra beslut med känslorna för mycket just där och då. Jag tror att man måste vara ödmjuk tror jag. Kan du berätta om någon situation som förändrade dig som människa just under den tiden? Ja, det finns nog många som på något sätt, det är inte alltid de mest dramatiska som gör störst inverkan. Det kan också vara när man får störst inre insikter på något sätt. Och det som slår mig väldigt mycket, det är mer att människor är så ensamma. Så att jag tror att det är liksom mer sådana saker. Sen såklart de här jättedramatiska när det är dödsfall inkluderade och sånt. Att det ändrar också min livssyn på hur man ska leva sitt liv från dag till dag. Och hur man ska ta vara på det som är här i stunden. Men också hur mycket man ska ta hand om varandra medans man, alltså så här i vardagen.
Så det finns många ensamma människor. Ja, verkligen. De har inte några anhöriga som kan hjälpa dem eller... Nej, och det är inte sällan de är väldigt... Alltså så här, jag tror är man ensam, kanske har haft en tufft liv också, så kan de bli ganska taggiga mot en. Och då måste man också vara ödmjuk i det. Att så här, det här är en person som behöver kärlek men som inte vågar ta emot den på något sätt. Att man verkligen att man är ödmjuk i det. Så att man lär sig väldigt mycket om sig själv som person i det här yrket. Man lär sig väldigt mycket om samhället väldigt stort. Om individen, tror jag. Ja. Men när ambulanspersonalen kommer in, Ja. om det finns anhöriga hemma, vad ska de göra? Det är lite olika från situation till situation. Ibland är anhöriga ett superstöd. I de flesta fallen är de ju det, för de känner ju patienten bäst. Och då kan man utgå från vi måste utgå från hur är patienten i normala fall. Kan patienten i normala fall prata, svälja, stå upp? För att vi måste ju göra bedömningar, alltså, vad är det som har försämrats? Ja. Och har man då ingen som kan berätta det för en, så är det ju jättesvårt. Då kan man ju tro att någon är jättesjuk fast de egentligen inte... För att det här är liksom deras normaltillstånd. Ja. Och som i Södertälje och sådär, där jag har jobbat mycket, så kan de ju också hjälpa till med språket. Ja. Så att språket är väldigt, väldigt viktigt, för att vi har ju ganska potenta behandlingar som behövs sättas in om det är nödvändigt, men de kan också ge helt fel effekt om det inte var det de behövde. Så att man måste liksom veta vad problemet är på något sätt för att kunna ge rätt behandling. Anhöriga är jättefin, alltså superstöd i att lugna patienten, finnas där för dem, för det är ju deras största trygghet. Så att i de allra flesta fallen så är anhöriga ett jättestöd i just information, kommunikation, stöd. Okay. Så man ska finnas där för ambulanspersonalen? Ja, framförallt för den som är sjuk, tror jag. Ja. Och sen som stöd som en mellanlänk kanske. Okej. Och när du jobbade på akutmottagningen, hur var det? Hur är tempot där? Men på ambulansen har man ju en patient i taget. Så det är ju också en väldigt speciell situation, att du har verkligen en patient från det att du träffar den hemma eller ute eller vart du nu träffar den, tills du lämnar av det på sjukhuset. Då har du ansvar för en patient. På akuten, då har du ju ansvar för hur många som helst på något sätt. Och då har man ju triagerat dem, man har satt dem i olika färger beroende på hur livshotande. För akuten är ju ändå akuten. Då tänker man att det här är en patient som upplever sig själv vara jättesjuk. För annars tänker man att de ska ha hört av sig till kanske närakuten eller vårdcentralen. Och då får man, när de kommer in, så triagerar man. Och det är att man sätter en färg på patientens besvär. Ja. Och sen där blå är så att man får gå hem. Typ. Men grön är det lättaste då, minst livshotande. Orange är lite mer livshotande, och rött, då är vi på riktigt oroliga. Och så de röda de som vi triagerar rött får alltid komma före. Oavsett, så kösystemet kan upplevas som orättvist om man sitter i körummet och säger så, men gud, folk som kommer efter mig får gå in före mig. Och det stämmer ju, men det är ju för att vi har bedömt att den patienten är sjukare och behöver vård innan. Och sånt här ändras ju hela tiden. Även det kan ta lång tid för att vi får en massa ambulanser som kommer in bakvägen som de i väntrummet inte ser. Och då kan det också dra ut på tiden, för helt plötsligt så har vi 3 ambulanser som ska komma in och bedömas, och de kan också vara röda, och då tar det mycket tid. Så skillnaden på akutmottagningen är att vi har många patienter som sitter och väntar, men vi har ju också en läkare som vi väntar in. En läkare har ju många patienter som också ska bedömas. Så som sjuksköterska när jag jobbade där, det var ju att liksom ta emot patienten, göra en snabb bedömning, sätta en färg och sen påbörja provtagningar och sådär. Kanske om det kommer in en patient med bröstsmärta, då finns det vissa prover man kan ta. Och så kan man ta kanske ett EKG, och så kan man testa andra
saker för att se så här, men är det hjärtat eller är det kanske att du har magsyra som kommer upp som man kan uppfatta som en bröstsmärta. Kan man testa och se att ge en medicin som liksom dämpar de här magsyrorna och lite sådana grejer kan jag göra som sjuksköterska. Och ge Alvedon. Det måste vara din favorit. Älskar Alvedon. Fast vet du, det är så många som kommer in och säger så här: jag har inte tagit Alvedon för jag vill att ni ska se hur ont jag har. Och samtidigt är det många som säger: jag tar inte Alvedon för det hjälper inte. Jag skulle säga att Alvedon är en väldigt bra grundsmärtlindring. Och kan du lindra din smärta med Alvedon så är den inte då är den inte livshotande. Då är det jättebra och då kan du vara hemma och ta det lugnt. Men tar du Alvedon och Ipren och ingenting hjälper, din feber går inte ner, du har jätteont, kom då till oss liksom. Okay. Eller ring 1177. Då vet vi nu. Ja, exakt. Okay. Ja, och hur påverkas du av att möta svårsjuka och kanske skadade patienter? Ja. Alltså, eller blir man liksom, men det är bara rulla på, men hur är det? Jag har fått den frågan många gånger. Därför att många människor är fascinerade över att jag har ett sånt yrke där man får se så sjuka människor hela tiden. Och till exempel min bror är så här: jag skulle aldrig kunna göra det du gör. Men jag tycker att det är något fint i att kunna finnas där för människor i just de situationerna. Så att man får ju ha lite distans mellan deras smärta och sen sin egen rädsla och sin egen ångest som kan väckas när man ser någon så sjuk. Men att man fångar upp dem i det, hjälper dem att antingen förstå att det kommer gå bra eller så här: oj, nu ser det ut så här, vad gör vi liksom? Så att jag tycker ändå att det är en ynnest att få vara med människor i den situationen. Där de behöver någon som tar hand om dem. Då jobbade du också som brandman. Ja, just hur gick det till? Varför helt plötsligt brandman också? Ja, men det var vilket fantastiskt yrke. Jag jobbade som brandman en kort period i mitt liv. Men det var också faktiskt när jag jobbade som på ambulansen. Så ambulansen och brandmän och poliser egentligen, de jobbar ju väldigt nära varandra. Blåljuspersonal så. Och ambulanserna är ju stationerade på brandstationer. Och då så testade jag, gjorde deras arbetsbana. Klarade det och så samma som barnmorskegrejer, att jag typ bara hamnade där, så hamnade jag också bara som, jag var brandman bara helt plötsligt. Och för att det var kul. Det var så roligt. Och det är ju lite samma jobb som ambulans, fast ändå det är så mycket mer. På ambulans jobbar man ju bara med människor. På brand så jobbar man ju med bränder och rökdyker, och så jobbar man med att man ska ut på is och rädda människor som har... Alltså det är så mycket... Det är lite variation. Ja, det är så mycket variation. Klippa upp bilar med stora verktyg. Och man ska kunna klättra med massa selar. Och motorsåg och fyrhjuling. Alltså man ska kunna allt. Men hur är det att jobba? Jag menar, det du beskriver är lite, lite manligt arbete så att säga. Hur är det att jobba lite i... Där det finns män i stort sett, inte så många kvinnor som jobbar som brandmän. Nej, det är en väldig kontrast från mitt barnmorskejobb där det är bara 99% kvinnor eller? Ja, 99 för att vi har lite läkare som är män. Yeah. Men alla barnmorskor där jag jobbar är kvinnor och också patientgruppen är ju väldigt mycket fokus på kvinnan. Yeah, okay. Och på brandstationen var det verkligen kanske 92% män. Ja, men det kanske var det som gjorde det så roligt också. Att jag fick under den perioden av mitt liv verkligen utmana mig i så många så kallade maskulina liksom, aktiviteter. Yeah. Men det kanske, jag insåg väl att jag var mer av en barnmorsketyp. Okay. För det tar mycket av ens... Men roligt var det. Jätteroligt. Har du lärt dig någonting som du har nytta av idag? Just från den perioden? Från räddningstjänsten? Alltså från brand? Ja, att man ska följa sitt hjärta och göra det som är roligt. Yeah. Ja, alltid. Nej, men verkligen. Jag kan ju motorsåg nu till exempel.
Och klippa bilar. Jag kan klippa bilar och jag kan springa på isar. Nej men ja. Okay. Men sen utbildade du dig till barnmorska. Ja. Och hur kändes det när du stod där och skulle ta emot ditt första barn där? Ja. Som Nej, men barnmorska? det är väl det som är så fascinerande med livet, att man har så många planer och så blir inte det alltid som man har tänkt. För att, till exempel med brandman, det var roligt men det var inte riktigt jag. Och det kom jag ju fram till efter ett tag. Så här, men det här var ju jätteroligt och så mycket erfarenheter, men jag är inte hemma i det. Med barnmorskeriet så ganska fort så har jag bara så här, hela min liksom, person känner sig hemma i det. Och så att vad var frågan? Ja, hur kändes det första gången när du tog emot din första bebis? Som att jag hade hittat hem. Du hittat hem. Ja. Där skulle jag vara liksom. Hjälpa den här kvinnan med sin... Ja, och hur skiljer barnmorskearbetet från till exempel ambulans- och akutsjukvård? Ja, bra fråga. För det har jag funderat på mycket, för jag tycker även att jag som person har förändrats lite med mina yrken. Och ambulans, akut, brandman är alla väldigt adrenalinkickande yrken. Där kanske inte adrenalin är det du behöver, men det är det som skapas i mig när jag ska ut på larm och sådär. Att jag är har lite mer stress i kroppen. Lite svårare att slappna av. Och det tänkte jag inte på förrän jag faktiskt slutade där. Jaha, okay. Medans barnmorska är väldigt, väldigt mycket oxytocin. Vi pratar oxytocin hela tiden. Ja. Nej, men det är ju det vi ska fram. Vi ska ju liksom så här, vi främjar ju oxytocinen, så ska det vara så dämpad belysning och det ska vara så. Ja. Så jag tror att man tar med sig lite det sen. Och det har gjort mig, tror jag, lugnare. Och också de här jätteintensiva, men där är faktiskt barnmorskeriet och ambulans lite att man har en patient i taget. Att det är verkligen så här, man har sin personlig fokus. Så ambulansen är lite mer sprittigt, lite spretigt, men där barnmorskeriet har du en och ambulansen har också en. Att man verkligen skapar den kontakten. Och, så att det tycker jag nog om. Och vad är det mest magiska med det här jobbet? Oj. Ja, men det är så många saker. Det är liksom att kunna... Alltså en förlossning är väldigt dramatisk. Många förstföderskor som kommer in är ganska mentalt oförberedda på vad det innebär. Man kan ha läst, kollat på Instagram. Man kan ha en idé om vad en förlossning är. Och den ska vara naturlig och den ska vara utan smärtlindring och det ska vara i vatten. Alltså de har en bild över hur de vill att det ska bli. Och så inte helt... Man kan inte förstå liksom, hur intensiv en förlossning kan bli. Förrän man är i det på något sätt. Och då att kunna finnas där och... Många kvinnor tappar ju liksom lite hoppet många gånger under tiden. Att kunna liksom ge dem ett hopp igen. Bara, jo, men du klarar det här. Och sen såklart att hjälpa till och ge dem deras bebis är oftast en väldigt magisk. Men också så här, om de vill amma första gången de alltså det har ju mycket att göra med att allting är så magiskt för föräldrarna. Och så blir man lite smittad, tror jag. Jag smittas av det. Du smittas av det. Men hur hanterar ni om någonting går snett, så att säga? Vad gör man då? Och det är också det är som när man är brandman och jobbar på ambulansen och på akuten, då har man hela tiden lite i bakhuvudet att det kan gå fel. Alltså att du, eller inte gå fel, men att du kommer att träffa livshotande situationer och väldigt sjuka personer. Som barnmorska utgår du från att du har en frisk mamma. Om du inte har massa riskfaktorer och du vet så här, okej, det här är en sjuk mamma som behöver det här och det här. Men man måste hela tiden utgå från att det är en frisk. Man vill inte göra onödiga interventioner som det kallas. Så att man utgår från att det är friskt tills man liksom ser tecken på annat. Och då kan det vara det mest utmanande att gå från det friska till det sjuka. Och det går oftast ganska fort. Ja. Man kan ofta se att det finns ett mönster som pekar på att det är någonting som inte
Men eftersom en förlossning är så intensiv och dramatisk i sig själv så kan det också bara vara en stressad kropp. Men inom barnmorskeriet så är det liksom stora blödningar, preklampsi, sen havandeskapsförgiftning där alla organen helt plötsligt bara inte vill. Sådana saker. Eller att bebisen fastnar på något sätt på vägen ut. Att vi har en bebis som inte orkar med en förlossning. Och då måste man ju ta beslut väldigt, väldigt fort. Från det att man är sådär, du vet, oxytocin. Ja, bubblan. Bubblan. Till bara på med lamporna och 10 människor till in på rummet. Det kan vara en jättekontrast. Ja. Okay. Den kontrasten är ibland lite... Okay. Ja. Och hur är det att arbeta med kvinnor som inte kan svenska så bra? Så det finns ju många som kommer hit och inte har hunnit lära sig innan de får barn. Gud, ja. Och i Södertälje, där är det många som har flyttat till Sverige. När vi träffar en kvinna så får vi ju nästan, då har vi också att vi bedömer dem om de är helt riskfritt. Och att det finns saker vi måste hålla koll på under förlossningen. Och att inte kunna kommunicera, det blir ju lite högre risk för att vi ska missförstå varandra. Ja. Så att språket är jätteviktigt. Vi har ju tillgång till tolkar alltid. Men det är ofta via telefon. Ja. Det kan vara svårt. Men nu har jag jobbat med ganska många kulturdolor. Vad gör de? Att man redan under graviditeten planerar inför att en kvinna som är utbildad doula, alltså, som har lärt sig en del om hur förlossningen funkar och sådär, och också pratar kvinnans språk, är med och är någon sorts mellanperson, eller man ska säga, stödperson som kan tolka åt båda hållen och få kvinnan att känna sig trygg och lugn. I och med att hon kan språket och är insatt i förlossning. Hon har inget medicinskt ansvar överhuvudtaget. Nej. Men hon är där som stöd. Har du upplevt några kulturella skillnader när det gäller just graviditet och förlossning? Alltså, om du tänker på kvinnor som kommer från andra länder och de som föder som är från Sverige. Så finns det några, jag vet inte, traditioner, kanske olika traditioner hur man föder barn och som man tar med sig till förlossningen? Ja, men lite. Jag vet, det är många pappor som uttrycker att det är så här: oj, jag har 4 barn, men det här är första barnet som jag får träffa direkt efter. För att annars i mitt land så träffar vi inte våra barn förrän typ 3 dagar efter. Vi är absolut inte med på förlossningen. Och då brukar jag alltid fråga, men hur känns det då? Och jag tycker att de allra flesta papporna tycker att det är en jättevärdefull upplevelse. Att få vara med. Sen är det också fascinerande men det är kanske individuellt hur man uttrycker smärta. Det känns som att det finns något kulturellt i det. Att vissa kulturer uttrycker smärta mer och vissa kulturer är väldigt lite reserverade i hur man uttrycker smärta. Och också så här med anhöriga är ju också i vissa kulturer är anhöriga inte så involverade och i andra ska hela släkten vara där. Ja. Får de det? Ja, nej, de får ju inte det. Efter covid så har ju allting liksom blivit så... Okej, så det är mest pappan då som får vara med? Ja, man får vara 2 vuxna. 2 vuxna. Så att pappa och kanske någon syster eller pappa och kulturdolan eller så, en vän. Men många vill ju ha med många. Vissa hanterar smärta genom att dansa med sina... Alltså det är väldigt... Det finns kulturella. Roligt att få vara med om också. Okej. Vad är det bästa med att vara barnmorska? Det är att man får dela så mycket glädje med människor i deras viktigaste ögonblick. En av deras viktigaste ögonblick i livet. Både för bebisen och för familjen, tror jag. Och att kunna finnas där och verkligen heja på en kvinna som vet vad hon vill i sin förlossning och se att hon klarar det för att
vi som är i rummet lyckas ge henne det liksom, hon får förtroende i sin egen styrka liksom. Och det är häftigt att se att man kan liksom vara ett stöd för någon som ibland bara vill ge upp. Och så bara, nej, du klarar lite till. Och så tror de på det. Och så gör de det. På något sätt. Finns det några nackdelar med yrket? Att man kan bli väldigt trött. Ja. Det är så här emotionellt lite... där känner jag väl inte det så mycket under min arbetsdag. Men att komma hem sen och ha familj som ska behöver massor och sådär. Där kan jag känna att jag ibland inte alltid orkar. Okay. Då är man så... Då har man... Så det är ett krävande jobb kan man säga. Ja, på många sätt. Man ska hela tiden vara medveten om men precis kunna bedöma situationen i rummet. Och sen se till att kvinnan känner sig trygg och lyssnad på och hörd. Och alla mår bra. Okay. Så det är krävande ibland. Om du kunde ge ditt yngre jag ett råd, vad skulle det vara? Vad skulle du säga till Radika som var 18 år? Gud. Nej, men då hade jag nog sagt att stressa inte. Livet är jättelångt. Du kommer kunna bli allt du vill. Så följ ditt hjärta och var här och nu och var inte rädd. Det är typ det. Okej, vad skulle du ge för råd för nyanlända som kommer till Sverige och vill bli till exempel sjuksköterska eller barnmorska eller även undersköterska? Så vad skulle du ge för råd till dem? Att man ska följa, men verkligen man ska följa sitt hjärta och språket är viktigt. Alltså alla som jobbar inom vården behöver en grundkunskap i språk för att det är väldigt mycket kommunikation. Men man behöver också ett stort hjärta. Så brinner man för och vill bli undersköterska eller sjuksköterska så blir det med hjärtat liksom. Och använd språket som ett redskap i det. Och våga fråga, alltså så här, vill man bli det så ska man bli det. Bara, det var så. Ja, det var så. Och lära dig språket för att du har ett mål, alltså att du vill lära dig kommunicera. Det är ett otroligt fint verktyg och se din bakgrund från ett annat land som en styrka och som en skatt som du kommer in med. För du kommer träffa så många inom vården som kommer kunna känna sig ännu tryggare med just dig för att du har det i bagaget. Okej. Men är du där du vill vara nu eller finns det flera drömmar i livet? Jag har så många drömmar. Men jag tror att jag har landat i min... Alltså så här, när jag jobbade som brandman och som sjuksköterska och som ambulans och allt det här. Jag tror aldrig att jag egentligen det har varit mitt yrke. Jag tror att det är det som är lite... Barnmorska är också mitt yrke men det känns som att det är så mycket jag. Så jag har lite svårt nästan att sära på mitt yrke och mig själv just nu. Och därför kanske jag känner mig hemma också. Så jag tror så här att jag kommer alltid vara barnmorska. Men den här barnmorskan har så mycket som hon vill fylla på med. Ja. Det finns andra mycket idéer. Inte så mycket kanske att jag vill bli... Att du vill ha ett annat yrke? Nej, inte så. Mer bygga på med konst och närvaro och börja jobba lite med sådana saker. Lite hobbyer. Ja. Okej, men då får jag tacka dig så mycket för den här intervjun. Hoppas det blir också väldigt nyttigt för alla som lär sig svenska. Tack så mycket. Tack. Hej då.